Ja, välkommen tillbaka, Karl-Erik Appelfelt. Tack så mycket. Vi har hört din historia, hur du kom till tro. Och det finns säkert mycket mer att berätta. Men nu måste vi gå vidare till just där du har varit och kommit ifrån. Och det är från Frankrike där du har haft möten. Och ja, hur upplever du franska folket och fransmännens behov av evangelium? Ja, det är mycket intressant, för jag kom ju alldeles nyligen från Frankrike. Och Frankrike är en plats, vi var på en plats som heter Beauvais. Det ligger 5 mil från Paris. Och det är en plats där det finns många stora platser där det inte finns någon församling. Så jag ser att Europa idag är ett otroligt behov efter skördarbetare. Men jag fick faktiskt rätt på en sak då jag var där. Det började med att jag fick ta på en gammal bok i ett antikvariat på svenska. I Frankrike? Nej, jag fick tag på den i Sverige strax innan jag åkte dit. Jag ser att det var Gud. Och sedan så kände de till det där i Frankrike. På 1700-talet fanns det en rörelse som hette Sevenerväckelsen. Det var en pingstväckelse. Redan så pass tidigt då alltså? Ja, på 1700-talet så restes upp en Frankrike, en stark som predikade andens dop, tungotal, profetia och dop i vatten och ande. Och de spred sig ända till Sverige. De kom i början av 1700-talet, predikade och profeterade i Sverige, och det började en pingströrelse redan på 1700-talet i Sverige. Men vi fick ju inte ha mötesfrihet. Nej, på den tiden var förbjudet. Men de brydde sig inte om förbud mot detta, utan de predikade i Sverige, i Tyskland. De gick in i olika länder och de blev förföljda, och många av de här blev dödade. Finns det kvar några nu? Jo, det finns kvar i Frankrike än idag. Och den här Sevenerrörelsen, många känner till de här. Och det finns kvar lite grann så här, men det är mycket lite. Men är de levande idag som då? Ja, levande är de nog inte idag. De har kvar kyrkor, men det är inte den vågen som det var då. Men det är intressant att se att Gud är historien. Han är historiens Gud. Och alltid haft människor, rörelser som kommer i rätt tid. Och de betalar pris, men evangelium med en dop i ande, profetia för upprättelse kom in starkt redan på 1700-talet. Det tycker jag var mycket starkt. Men även i Frankrike blev det förföljelse i förstås. I Frankrike har de kristna, inte bara inom den rörelsen, det finns också en annan rörelse med hugenotterna. Okay. Och de har gått genom mycket förföljelse. Under solkungen Erik den 14, så han redan då så förbjöd han, det var bara den katolska tron, och de protestanta blev utrotade. Det blev blodbad. Den franska revolutionen som gick genom Frankrike, man kan ju se till exempel hur England, den skulle gå till England, men då reste John Wesley upp i England med ett budskap till omvändelse. Och vad skedde? Jo, den franska revolutionen stoppades. Och det blev väckelse i England. Och räddning. Mm. Så man kan se som så, ett land gick in i uppror. Men det är då genom ett folk som bad England, så kom väckelsen genom John Wesley, metodistväckelsen då, som skapade ett nytt skeende.
Så Gud reser upp personer för att skydda både länder och folk förstås. Jag är helt övertygad om det. Att Gud reser upp personer. Gud reser upp rörelser. Gud reser upp i rätt tid för att kunna ge ett nytt hopp till människor. Att människor får välja. Välj livet eller döden, förbannelsen eller välsignelsen. Men Gud vill inte att någon ska gå förlorad. Så därför var vårt hopp idag för vårt land. Ja, jag tänkte säga att vi behöver ju verkligen någon och flera som reser sig upp och proklamerar klart och tydligt ett evangeliskt budskap. Ja, det är varför Europa, kan jag säga, som så speciellt i Sverige. Varför har det blivit sånt avfall? Jo, det är tack vare att de kristna har gett avkall på att predika ett rent evangelium. Det har blivit hopblandat med religiös fenissa och blivit hopblandat med massa humanismen. Och därför är varför? Jo, i Sverige har vi haft den här snällismen. Man ska ju vara så snäll och man ska inte stöta sig med någon. Och förstår du, får inte stöta dig. Men evangelium, det är en stötesten. Ja, på grundtexten står det en skandal. Tal om korset, en skandal. För judarna. Och det är en dårskap. Så plockar man bort stötestenen, skandalen, som är Kristus. Ja, då är det ingen stötesten. Men det är därför att det religiösa, den plockar bort. Det blir en liten allmän tro på Gud. Och då har vi fått in andra andar. Men hur ska vi gå tillväga då för att finna den här glöden och gnistan? Jag har sett, för det första som står det så här i andra kor 7. Och det här tror jag är en mycket stor del utav, för jag ska berätta sen lite från Sydamerika. Men mitt folk som uppkallar efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker i mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar. Då vill jag höra det från himlen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Det var alltså andra krönikboken 7 och 14. Ja. Alltså ödmjuka sig. Ber och söker Guds ansikte. Då vill Gud höra det. Förlåta synden. Och skaffa läkedom för landet. Så där är nyckeln att så att säga skydda vårt land. Ja, jag tror att. Låt mig berätta att. I Sydamerika. Hemligheten. Jag har jobbat i Sydamerika under många år. Och jag tänker både på Ecuador och i Peru. Det har varit mycket. Vad som de gör ständigt där, det är bönenätter. Och de hyr stora aular. Bön för nationen. Det är tusentals och tusentals. Res upp bara och be det för sina nationer. Jag tror att då ett gud folk träder i gapet för sitt land. Stå i frimodighet. Utan att kompromissa. Inte försöka att lägga bort eller ta bort någonting. Utan evangelium, det är evangelium. Det är inte min egen samfundsideologi. Utan det är Guds rike. Mm. Då blir det respekt i andevärlden. Då skakar helvetes makter. Jag har sett det här gång efter gång där jag jobbar i tuffa områden. Det är inte vi som är rädda för djävulen. Det är djävulen som är rädd för oss. Ja, så kan man djävulen, se på det. Djävulen, han skakar med människor som tror på saker och ting. Och man ser hur det blir förvandlingar. Mm. Så att, återigen, det börjar alltjämt med att man börjar söka Gud för sitt land. Så jag vill rekommendera dig, er
ledare för orterna. Res upp bönaltarna för orterna. Samla folket. Inte för en nytt programpunkt, utan ödmjukare inför Gud. Ja, jag tänker så här, man kan ju be för vårt lands gränser, men det viktiga är ju att synden försvinner. Men om vi än ber för landet, så måste vi inse en sak, att vi har gått så långt så det får konsekvenser. Att tro att bara en väckelse som ska rädda, en väckelse gör att människan kan omvända sig, men samtidigt att det är domar som kommer över vårt land. För vi har gått så långt. För vi har förkastat. Det får konsekvenser, synden. Och vad man sår, det får man skörda. Jag tror att det kan bli en upprättelse. Men samtidigt landets gränser idag. Jag tänkte så redan under 50-talet. Då var ju det här landet höll på. Ryssarna höll på att ta det landet då. Men då restes upp bön. Bön för landet. Och Gud räddade landet. Och jag tror på samma sätt är idag. Jag tror det är den enda grunden. Men samtidigt måste man inse en sak, att det får konsekvenser. Och det går domar över landet. Men en dom, det är positivt. För på korset gick domen över Kristus. Och genom den domen blir vi befriade. Så att om vi omvänder oss och flyr till Kristus, då finns det upprättelse. Utan Kristus, då är landet förlorat. Vi har trampat över gränser. Vi har förkastat till exempel något som är mycket viktigt, och det är Israel. Ja, det är ju en stor del i den synd som är faktiskt att vi måste erkänna Guds folk. Ja, vi måste erkänna Israel, inte på grund av att de är bättre än andra, inte dugg. Utan på grund av Guds utväljelse, han utväljer vem man vill. På grund av Gud utvalde lilla nationen från Abraham. Ja, där kom Bibeln, där kom profeterna, där föddes Jesus och där började evangelium. Och där kommer Jesus till att träda fram. Ja, från tusenårsriket ska han bli en välsignad för hela jorden. Mm. Och det är därför. Men vi i Sverige, vi har förkastat. Ja, vi har en utrikesminister idag som har gjort skakande saker. Det första de gjorde om man trädde in i regeringen var att förkasta Israel. Men Gud håller på att göra ett nytt idag. Gud håller på att ta ut ett folk idag i Sverige också. Inte bara att jag ser ett mörker. Jag ser att Gud håller på att ta ut ett folk i Sverige. Ja, det verkar som om det blir en delning. En del kristna börjar att leva och få uppleva än mer av Guds Precis härlighet. Precis det. Det är en delning. Det är ett avfall som går. Stort avfall. Många kyrkor går i kyrkosystemet. Både frikyrkor, stadskyrkor, överallt. Det är en delning. Sen går det många kristna. Inser, nu måste vi vända om. Nu kan vi inte leka längre. Och det är en förkrosselse man söker Gud. Och det tror jag som så, det är bruden. Det är den sista skörden. Innan Jesus Kristus ska träda fram. Han ska först komma och rycka upp sin församling. Herren till mötes. Mm. De som nu har en längtan här att få se ett förändrat Sverige, vad behöver de göra? Givetvis får ju Gud leda var och en vad vi ska ha och vi har för uppgifter, men bönen är väl det absolut viktigaste. Jag tror att genom bön
så föds någonting att vi står tillsammans. Jag tror att vad Gud gör då folk börjar bedja, det är att man börjar, och det står så här i Filipperbrevet, och jag tycker det är fantastiskt starkt att se så här. Här står det så här: lev nu bara på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium. Alltså då är beder. Då blir det en förändrad livsstil. Lev som är värdig Kristi. Så bara säga besöker inte för att höra att ni står fasta. En och samma ande och ett och samma sinne. Kämpar för tron på evangelium. Alltså evangelium, det är ingen passivt religiöst filosofi, utan det är att kämpa för evangelium. Man ska ha trons goda kamp. Vi har en vila kristen med att trons goda kamp står Satan emot. Ja, det är inte bara att be för vårt land. Nej. Utan det är att själv få bli renad i Jesu blod. Ja, om man är renad, då blir det ett livsstil. Och då blir det att predika sanningen. Man då kämpar med evangelium, det är att man predikar evangelium. Hur ska någon komma till tro om ingen predikar det? Tron kommer av hörandet. Då reser sig Gud och reser upp på det. Utan på något sätt låta skrämmas av motståndarna. Ja, det är mycket motståndare idag som vill skrämma oss att gå tillbaka i små grottor. Det blir för dem ett tecken vad du går förlorade. Men för er ett tecken på att ni blir frälsta. Och det är Gud. Alltså, det är två tecken. För de ofrälsta, då de ser, då är det ett tecken att de går förlorade. Om de inte omvänder sig. Jag har sett det gång efter gång. Jag upptäckte det, jag kom till tro. Hur många gånger jag var med och människa frågade: vad har hänt i ditt liv? Varför är du så förvandlad? Människor ser. Och då dras de till evangelium. Jag tänker många kristna är ju lite oroliga för det här med att vittna. Man är inte frimodig. Men jag tror att läser vi ordet, då öppnar det upp för oss en glädje. Där vi ser att evangelium är någonting gott och att Gud älskar oss. Och ju mer vi tar emot av Jesus, ju större frimodighet får vi. Och vi får framförallt mer kärlek. Och kärleken är den som förvandlar oss till en frimodig kristen person. Det tror jag. Ja, det är precis det. Kärleken gör att vi står samman. Kärleken överskyller mycket. Upprätta varandra, som du säger. Kärleken, det är inget vagt. Utan det gör att man tar tag i evangelium. Men samtidigt gör att det kommer en gudsfruktan bland Guds folk. Och om man upprättas av Guds helighet, vi vill omvändelse. Så jag måste säga en sak. Jag tror att då Guds kärlek med gudsfruktan, då blir den klar, mera aktivt. Och då ser människor förvandlingar. Mm. Det är därför jag finns. Det är därför vi finns till.